ska jag göra ett slice av gummibjörnar och majsstärkelse. Så jag har lite av det här. Och sen ska vi sortera dem i färg. Så då kan de gröna vara här. Och de gröna där. Och sen kan man ta röd och orange i samma. Nu så ska vi mikra dem och då så ska vi ha dem här inne i 40 sekunder på högsta som sak. Så här. Och det räcker nog med 30 sekunder tror jag. Sen tar vi de gula. Ser den ut. Och vi väntar med den röda så vi gör den gröna och den gula först. Nu så ska vi öppna den här. Som gör det till slime typ. Så behöver jag en sax. Oj. Så. Så, nu ska vi göra den här. Och den här är så här gelig. Så vi häller i majsstärkelsen. Och det man kan nog bara liksom hälla lite som man känner här. Så. Typ. Och så ramlar runt. Så tar vi lite till så att den inte är så himla kladdig.
Den har typ stelnat här i kanten. Den är fortfarande ganska varm. Så vi får vänta lite med att ta med händerna. Nu är den klar, den gröna, och nu ska vi smaka den. Det smakar som... Det påminner om någonting. Typ päronsplitt. Glassen. Nu ska vi göra den här gula. Ta lite mer. Oj, oj, oj. Det luktar gott, i alla fall. Det lossnar inte från botten. Thank you.
till. Så. Den här blev mycket större än den gröna. Nu kan man inte få bort mer från skeden. Den kokar lite, faktiskt. Mm. Och nu ska vi smaka. Den smakar citron. Den smakar typ som nappar. Mm. Den här gröna var godare än den gula. Mm. Denna gröna får 5 av 5. Denna får 4 av 5. Den röda kommer jag vänta att göra med tills lite senare.